Ska jag ta dig? Nu kommer jag ta dig. Pappa, vad har mina strumpor? Ska du ta av strumporna? Ja, men då kan du inte försöka ta mig. Ja. Sätt den hårt. Så, nu får du springa. Lägg Ja, dem. men jag kan. Pappa, Ja, om jag klättrar upp här, vad händer då? då kan du inte ta mig. Aha, får jag filma dig i dina fina kläder? Ska du sjunga en sång? Bäba Vital gick på restaurang. Vet du vad han gjorde? På Sundsbordet kom grisen. Det är första fisen och grisen bajsa. Får man säga så? Ja, Får man ja? det är en sång. Så man får faktiskt säga det i sången. Okej. Men inte annars då? Nej, annars får man inte säga bajs. Nej. Då vet vi det. Ska jag säga hej då?